Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på ett antal av våra egna kortfilmer från den gamla goda tiden. När vi gjorde när vi var bra. Precis. Det är för att det är 15 års jubileum i år. Sen vi började göra filmer. Så alltså sen Takorerna då. Ja, sen Takorerna 1. Vi börjar ju med den mest eftertraktade. Vilket är Mafix, din första film någonsin. Precis, vi nämnde ju den i Takorerna-recensionen. Så nu är det väl dags att vi levererar den. Om man tittar på storleken här också på filerna. Så är filen till Mafix 80, nästan 90 megabyte stor. Ja. Och det är för att den är renderad i Windows Movie Maker. I typ sämsta kvaliteten som går att få till. Hur lång är den? Oj, 24 minuter är det. 24 minuter och 90 megabyte. Herregud. Och detta är den enda versionen som finns kvar också. Det finns ingen i högre kvalitet. Min kusin var ju den som filmade den här filmen. Filmade den på så här DV-band. Och sen så bara slarvade han bort det bandet. Slarvade bort. Ja, precis. Han brände det. Vi ser alltså redan första framen här. Det är här man ser vilket jävla mästerverk det är. Bara kolla på färgvalen här. Spygrönt och riktigt, riktigt illblått. Så jävla snygg touch. Felix, Short Movie Entertainment, Bass Movies AB. Mafix. Försvinner direkt. Som på någon reklam, typ såhär, extra pris. Jag vet inte varför jag lade in det så. Det var den tuffaste effekten de hade i Windows Movie Maker. Vi kanske ska presentera det. Detta är ju då Mafix. En parodi på Matrix som jag inte hade sett när jag gjorde den här. Det enda jag hade sett var trailern till Matrix. Och jag baserade allt på det. Och jag tror jag hade hört att huvudkaraktären hette Neo. Så därför döpte jag huvudkaraktären denna till Nero. Och vi använde ju också ett program som heter Nero... Vad hette det? Visst. För att bränna skivor. Ett Nero någonting. Och det var därför jag döpte honom till Nero Nördsson. Två låtar spelar samtidigt nu också. Ja, den försvann där faktiskt. Ja, det var snyggt utfidat där. Ja. Det där är ju Takorerna-DVD-en. Samlings-DVD-en med alla fyra filmer. Vilket tråkigt program. Det är menyn till DVD. Det är du själv som lagt i det. Ja, visst ja. Nu söks han in i TV:n, då skulle man förstå det ju. Ja, det måste man förklara. För men det vet vi. Vad som ska hända. Jo. Det var ju också en grej jag trodde om Matrix då. Mm. Att det handlade om att någon som söks in i TV. När det inte handlade om det. Jag hade verkligen noll koll. Han bara stod utanför och väntade verkligen. I maffia? Här vill jag inte vara. Vad lyssnar du med? Stortorn kanske? Fucking savage. Nej, men jag heter Nero. Där glömde han vad han skulle säga. Ja, jo. Så vi är typ såhär, oh, skitsamma. Vi är... vi går vidare. Vi bara fortsätter. Byt vinkel, det blir skitbra. Dessutom, det var ju med nu när Elias sa typ såhär, oh, nu då, ska jag börja nu? Typ, i början av den här bilden. Så långt av det också. Ja, jo. Gatheren, det finns en anledning till att det blev så. När man lägger in det i Windows Movie Maker så skapar det ju automatiskt som säger, klipp utifrån när det ser ut att vara filmat och så här. Och jag visste inte hur man klippte mitt i ett klipp. Okay. Så ifall ett klipp blev så här så bara, då får jag ha det så. Då får det vara så. Jag har talat om att en dag ska det komma någon och rädda oss. Mot vad? Mot en undersen fjant och hans två medhjälp. Ja, okej. Okay. Ja, jo. Det var en till sån här grej där det var typ Windows Movie Maker skapat klipp. Då får det vara så. Om det gäller Star Wipe. De ser verkligen livsfarliga ut. Ja, de har ju solglasögon alla tre liksom. Och alla är ju lite över en meter långa. Precis. Fucking livsfarliga. Den där städa. Han heter Skäda, sir. Det visste jag väl. Den här som jag refererar till där är ju då Elias karaktär. Men det vet ju ingen. Vadå, tyckte inte du introduktionen av honom var bra? När han kom in och sa, det är Mafix. Du går ut och letar efter den nya i Mafix. För du vet att det finns, det är ny. Precis. I Mafix.
Vad är Mafix till att börja med? Det är ju den här inuti tv-världen ju. Jaha, okej. Har du inte sett Matrix? Han borde ju landa i Takorona-världen egentligen. Alltså, vill du lära dig Mafix-kraften? Va? Mafix-kraften. Vad är det? Fucking disco på högsta volym. Elias mumlar ju fram de här replikerna också. Så typ såhär, det hjälper ju inte att man lägger på högsta jävla discolåten i bakgrunden. Mafix-kraften är väldigt vagt definierat vad det är för någonting. Ja, det är samma som med Matrix ju. Matrix-kraften, har du inte sett filmen? Vad fan bara? Det där var det fulaste klippet hittills. Vad hände? Det här ska liksom vara träningsmontag som är såhär tight-tipped och typ såhär. Det kommer ju något skit här emellan oss ju. Ja, det är bara något random klipp som poppar in så. Man ser ju redan här min förkärlek för träningsmontag. Mm. Även i Lille Bengts och alla andra filmer jag någonsin gör. Det är obligatoriskt. Kan du stava till vältränad? Ja. H-O-L-L. Alltså detta är högt. Där har vi rättarregionen, ja. Yep. Det är liksom så här, det är klipp mellan varenda replik. De glömde. Oj nej, en av Stigfientis medievar måste dra. Det är inte typ någonting så här, nu ska vi slåss mot den här personen. Vi bara, okej, fucking fly härifrån. Han bara ställer sig bredvid, stirrar in kameran om och om igen. Det där var ju antagligen typ såhär, fan nu ska jag dra ett så jävla roligt skämt framför kameran. Ja. Bara, jo du har rätt, jo du har rätt. Bara, nej du skulle springa. Åh, jag har sen! Jag får med typ såhär, när min mamma såg detta, bara, oh shit vad snyggt, man trodde att ni körde det där på riktigt. Jag bara, fan vad nice. När man kollar på det nu, bara, fan vilket jävla piss. Men typ såhär, ens föräldrar vill ju vara snälla och såhär uppmuntra. Bara, kul att du filmar Felix. Nu blir sen Fiante arm. Där står ju bilen. Alltså snälla då. Hur svårt hade det varit att vända kameran lite. Bara pitless att inte bilen syntes. Håll käft och fortsätt vidare. Gillar jag Mackes reaktion där. Jag ska springa. Utsänd av Sendofjante för att mosa er. Dags ja. För ordkrig. Du säger, jag ska mosa er. Dags för ordkrig. Vad är det här? Nu spelar vi alfabet. Fet knopp. Svarting. Macke bara sticker svarting. Nej. Potatismos nu. Risboll. Risboll. Marinerad. Alltså, vi gillar ändå att vi har så här. Vi kan typ tre förlämningar. Och sen går jag över till risboll. Du är marinerad. Jo. Fisk. Fucking nailed it. Ja, det är det skurken heter. Bara för mig. Det där är ju verkligen bara en hopkok av skit. Sen då fjante. Många filmer saknar det va? Mm. Man får inte se hur namnen stavas. Nej, precis. Om man inte har så här textning på eller så. Jag menar, var är bilden i Harry Potter han skriver? Hos Voldemort. Precis. Var är den egentligen? Jo, man alltid hur man stavar till Voldemort. Ja. Så det kan vara nice om de ger oss det. Och lite så här feta transition-effekter och så där mellan. Mm. Som detta. Till exempel. Och där har vi... Kolla. Där har vi manuset. Titta hur det är skrivet, alltså. Jävla, det formatet. Aha. Riktigt bra. Jag losar, sir. Alltså typ... Vad är fokuset där? Vad fan tänkte Emil där, alltså min kusin, när han filmade? Att det bara... Vad händer nu? Och där ligger den... Jag tror att typ så här, bara han skulle visa allt knasigt som var, bara, alltså, var runt omkring. Men det gör ju så att man lyssnar inte övertygad på vad vi säger. Jag kunde inte komma på något fulare ord. Det är bara att komma på något! Så Felix tänkte när han skrev manus. Säg fulare ord. Det är bara att komma på något! Precis, så svårt är det. Ja. Jag, typ, jag är arg på er på riktigt nu. Ja. Bara, vad fan, kom du inte på bättre fulare ord? Ja. Det är ju bara att säga något ju. Som vadå? Pruttpaj? Det borde du komma på. Ja. Helt. Men det var man så lite av word outen. Väldigt snabbt. Du. Det betyder ju att det bara var två sidor barn. Ja, det är det. Det är ju typ det. Ja, du är en sån klant. Du är en sån klant. Låter verkligen som en superskurk där alltså. Ja. Du är en sån klant. Nu kommer jag på ett nytt ord, sir. Åh, du är det fulaste jag kan. Babian, arslet.
Så här, genuint skrattar också. Ja. Jag får med att den här gick typ inte att filma. Nej. För att vi skrattade åt babianarsle varje gång. Det här var ju typ 30:e tagningen. Alltså. För det var ju så jävla roligt. Ja. Vi får använda drastiska metoder. Vadå, sir? Slå igenom! Alltså, jag ska ha planen ändå. Precis. Och du tänkte göra något, jag ska slå ihjäl dem. Hej Bruno. Hej Frank. Ja, just det, jag band ju fast henne efter hon hade misslyckats. Mina solglasögon immar så. Alltså, detta är ju verkligen en jävla shitshow alltså. Fy fan. Ni går ut och jag fixar mitt specialvapen. Är inte det något sånt? Är det inte fiol? Nej, men nej, det är ju Thüringens agentliga. Ja, det är en bra film också. Det behöver vi inte prata om nu. Där är Xenofiantes högkvarter. Ja, just det. Vänta lite nu. Det här är Xenofiantes högkvarter. Mm. Så de träffades utanför Xenofiantes högkvarter. Yep. Hade träningsmontag utanför det. Ja. Yep. Allting händer kring det, okej. Okay. Och nu kommer en av lägsta punkterna i filmen. En av många lägsta punkter. Vi har redan sett ett antal av dem. En fightscen med Last Ketchup i bakgrunden. Det här är också så jävla snyggt filmat. Va? Ja, den inzoomningen missar totalt. Så du, Macca sprang där va? Han sprang på den Naruto sen. Ja. Jag söker Xenofiante. Nej, det är jag. Så det tar allt fokus. Ja, jo, så hög saxofon det bara går att få. Och så bara överröstar allt. Den låten är dock jävligt grym, by the way. Måste bara flika in med det. Men kanske kunde lagt den lite bättre. Eller inte haft med den överhuvudtaget. Kanske hade varit en bättre idé. Och där ligger manuset och där står andra karaktärer. Alltså vad fan. Alla scener är ju så jävla clusterfuck alltså. Vänta lite. Jag står med manuset och ska springa upp och tappa. Ja, jag gör det. Bryter konstant mot fjärde väggen. Bara, nu står det i manus att du ska springa upp på trappan. Ja. Knasigt va? Så här kan man inte göra i en film. Jag ska skäda om Berta är väl. Återigen, den jävla deliveryn. Jag ser att städa har lärt dig väl. Bara dra ut på det. Stopp. Egentligen så är jag. Nej. Skjut dig själv, snälla bara gör det. Alltså, vad fan? Va? Vad var det för jävla... Typ, det där var ju en sjuk twist. Ja. Du trodde jag var en cool superskurk, men egentligen var jag bara en tunn som heter Felix. Vad fan är detta? Alltså? Stod det i manus? Eller var det bara, jag kom på en jättekul grej, kan vi ta med det i filmen? Ja, vad kul! Det mesta i den här är antagligen sådär. Vi bara kör! Va? Va? Slow motion varning! For fuck's sake! Detta hade jag helt glömt. Varför händer det? Jag får med att nu sänker jag hastigheten på ett helt sånt där klipp som Windows Movie Maker skapat. Bara det aslänge. Ja, det är därför den är så lång. Han ska åka ner för trappan nu. Och han ser också, där i bakgrunden, ser du madrassen som är där. Det är den som kommer att ligga där nere sen när han ska... Man ser också, du ser lampan flytta sig där i bakgrunden. Jag trodde det var Kajsa, stod där bak och typ så bara, nu ska jag ljussätta scenen typ för att flytta på lampan. Och nu ligger madrassen där nere. Ja, just det. Det är så mycket skit samtidigt. Elias vinkar in i kameran. Hela, han har det hela tiden. Typ jag har en massa skitkassa knasskämt. Och jag försöker vara en farlig skurk. Va? Och så kommer den här låten samtidigt. Och madrassen har flyttat sig nu igen också. Ja. Vi får förbereda sig för sjuka stunds. Va? Det är en katastrof, verkligen. Jag menar, hur ska man ens beskriva allt som hände där? Bara, han kastar ett random leksaksflygplan, slår honom en bok, så rullar Macke in. Huvudkaraktären rullar in i bakgrunden. Med en cykel igen på huvudet.
Nej, jag får mig, när vi visade den här filmen och många andra våra filmer för våra föräldrar så var oftast reaktionen bara, vad sa ni? Vad sa ni i filmen? Jag hörde inte det. Det förstår man nu när man kollar på det igen att alla kanske inte vet vad vi säger. Nej. I de här scenerna. Knappt vi själva. Nej, nu vet vi verkligen inte vad vi sa. Ska ni attacka nu eller inte? Ska ni attacka nu? Humor är att man bara säger saker fel. Och sen blastas you, Louis and the News, hip to be square. Av någon jävla anledning. Så om ni undrar vad mina favoritlåtar var när jag var liten så här har ni dem allihopa indragna i filmen direkt från MP3-mappen. Ytterligare såna jävla pissscener. Alltså. Fan. Vad gör jag för nytta? Absolut ingen. Jag gungar. Alltså, så här, en liten kvist och bara, nu ska ni dö. Oh, fuck sake. Så den vad stora skurken du? Besegrades med en punkspark. Vad är det som händer nu? Snyggt jobbat, skära. Jävlar. Du, det där var fan next level ljudmixning. Snyggt jobbat, skära. Så bara, det är klippet. För att liksom verkligen sätta kronan på verket. Att det kommer chans. Och dels det. Ja. Och eftertextlåten är Everybody Was Kung Fu Fight. Bara för att poängtera hur jävla ballt alla slots. Everybody was kung fu fight. Jo ja, yeah. Det där det är sjukt. Bilförare. Persson. Persson. Det där är ju fucking... jag hade sett Spaceballs där. Där har de ju typ Spaceballs 2, The Search for More Money. Bara, jag snor det. Och inte, jag fattar inte alls vad det roliga med deras originalskämt. Vissa av de här bara samma klipp som är med i filmen. Bara vi bara... jag vet inte. Lyssna noga. Oh shit, nu. Shit. Hörde du? Oj. Kajsa sa en grej. Det var det minsta problemet, you doofus. Det är inte ens en gång det hände. Nej, det hände jättemånga gånger. Ja. Hör du, när Kajsa pratade i bakgrunden, wow, det hände varenda bil. Nej, då ska jag säga att vi tar dem tillsammans, okej? Okay? Har ni fattat poängen? Typ så här, Kajsa kommer ut med manus. Jag håller ordningen här. Precis. Regissören gör ju inte sitt jobb, så då får jag göra det istället. Vad gör Elias här också? Jag tror vi sa till honom typ så här att men du ska bli nedslagen ganska tidigt så striden är mellan de två. Precis. Han bara typ direkt. Bara, ja, då slipper jag göra något, jag kan lägga mig på marken. Ja. Men vad ska jag göra? Jag låser in dem. Ja, men det löste. Ah, jag låser in dem, okej. Okay. Nice. Okej, okay, så det där var alltså Mafix, min första film som jag gjorde någonsin. Det fanns så mycket skit i denna, så att det blir en recension på bara denna. Vi hade kul på inspelningen i alla fall. Ja, ja. Det ser vi ju bevisligen på det. Ja. Vi kör en film som heter 28 sekunder senare också, bara för att... Som filmades kring första recensionerna. Eller sommaren innan Hippopora släpptes, ja. Så 2011. Det är en parodi på 28 dagar. Senare. Det som jag minns mest var att jag ville försöka göra en film utan repliker. Och då tyckte jag att det blir ganska bra. Så vi får se hur det funkar nu. Ja, jo. Vad har hänt här egentligen? Det ska ju föreställa att jag har typ snubblat, slått huvudet i eller någonting. Och jag hade mina glasögon på mig innan. Mm. Om man tittar hur de ligger. De ligger som att jag har lagt dem väldigt försiktigt. Väldigt fint har du lagt dem där. Precis. För detta var ju precis när jag hade fått dem. Mm. Då var jag typ såhär, måste vara försiktig med dem. Och det är någonting som är väldigt fel med frameraten också. Alltså, det laggar typ. Den är renderad i fel. Det här var en vild fest, va? Diskokulan alltid fram. Här skulle vi försöka filma när det typ inte var några i Tyringe. Du vet som de gjorde i 28 dagar senare. Ja. De tömde London. Men det var ju det. Vi tömde Tyringe. Det roliga var ju att vi behövde inte anstränga oss. Vi gick ut klockan 5 på eftermiddagen. Ja, det var inte en människa ute. Ja. Precis. Och detta är då mitt inne i byn. Detta är det som centrum i Tyringe. Ja. Efter klockan 3 så är det dött. Inte en jävla tjumma ute. Nej. Åh nej, jag får en flashback! Vad var tanken här? Har du aldrig varit med om det? Bara, så man går ut och går på stan och bara, fan en flashback!
Ja, men det är ändå att vi zoomar in på huvudet, som har säkert fattat att åh, han minns nu. Det här pågår i huvudet. Electronic, supersonic. Det är så här alla fester går till. Man lyssnar på den här låten. Inside tank of fuel is not fuel, but love. Åh, herregud. Vänta, vad var det jag snubblade på? Typ en paprika. Alltså, det skulle ju vara en knasig grej. Missionskyrkan. Här också. Represent. Feta, fejkade natteffekter. Ja, just det. Jätteljust. Och sen när vi går in... Snart. Ja, där. Oj. Där försvann effekten. Det här filmades på dagen tydligen. Ja. Det här behöver man kunna se här inne. Hallå. Så, wow. Så jävla läskigt. Ja. Varför springer du hit egentligen? Jag vet. Jag borde sprungit ut snart. Ja. Ja, det var ju som att jag visste att det skulle vara en källa här nere. Och av en händelse, nere under kyrkan, så har de ett jävla pumphagel. Ja. Och där ser man inte hur det skjuter. Och nu, var är det nu helt plötsligt ute igen? Ja, detta är utanför kyrkan också. För det vet man inte ifall man inte har varit där typ. Nej. Och nu är det... Det här, ja just det. Detta var filmades på dagen, men så gjorde vi sjuka effekter för att få det till att vara på natten ju. Det var vi. Och så var det dag egentligen, va? Allt var bara ett practical joke. Vi tömde hela Thüringen för ett practical joke. Ja. Wow. Och så mördar han sina kompisar. Det är sånt som vi vet. Precis. Men jag vet inte om det framkom egentligen alltså. Jag tror de var mina vänner. Men de var zombies. Och sen när det slutar. Den skulle ju vara cheesy, men alltså... Ja, alltså det är så mycket annat som inte funkar. Så, att det, ja. Så det var 28 sekunder senare, punkt MP4. Ja, den är bättre än Mafix, men... men det är inte så svårt att åstadkomma det. Mafix-recensionen har ju släppts vid det här laget, så den kan ni spara in på länken som kommer efter detta. Så vi ses i nästa video. Hej då! Ha det bra! Och nu kommer en av de värsta bitarna i filmen. Håll i er! Jag la alltså på Last Ketchup under en fight-scen.